4, 4. Starten har gått i Bergsåkers åttonde lopp. Till ledningen går ett MG Nikolaj när man följer 4 Bolsvarten. Vi har med som tredjest 2 Stjärnivar. Så övertar 4 Bolsvarten. Fram i andra spår 2 Stjärnivar. Vi har som fjärdest 10 Eulalius. Vi har invändigt sen 3 Pilelden. I andra spår följer 11 Hibofax. Med följer sen 5 Olsbojain. Så pressar 2 Stjärnivar och övertar. 2 Stjärnivar i täten, närmast följd av 4 Bolsvarten. Sen har vi ett MG Nikolaj, 10 Eulalius. Vi har som första häst i andra spår 11 Hibofaxen. I kön galopperar 14 Versingeklöver. I täten börjar 2 Stjärnivar 500 meter på 32,5. Följs närmast av 4 Bolsvarten. Sen har vi ett MG Nikolaj. Vi har 10 Eulalius. Först i andra spår ser vi där 11 Hibofaxen. Vi har 5 Olsbojain på innerspår. Vi har med sen i andra spår 8 Närby Laser. Med också i klungan följer 9 Tybalder. Vi går upp för 6 Guletärnar. Vi har sen längre ner 3 Pilelden, 13 Turkongen. Sen har vi igen på innerspår 12 K Prifol. I andra spår där 15 Övernåsa. Strax varvning med 2 Stjärnivar i täten. Varvet på 31,7 leder med 4 Bolsvarten i ryng. Vi har först i andra spår 11 Hibofaxen invände som tredjedels följer 1 MG Nikolaj. Med i andra spår sen 8 Närby Laser. Längre ner på innerspår 10 Eulalius har utvändet 9 Tybalder. Sen följer paret 5 Olsbojain, 13 Turkongen. Diskvalificerad nummer 6 Guletärnar med Kent Åkerlund. Sen följer invändet 3 Pilelden i andra spår 13 Turkongen. Sen har vi 14 Versingeklöver, 15 Övernåsa och en avslutande klungan avslutas av 12 K Prifol. Vi har dem ute nu på den sista bort i långsidan med 2 Stjärnivar i täten. Vi har fram via 3 spår 8 Närby Laser. Med i avancemang följer 9 Tybalder och 13 Turkongen. Det är mindre än 600 meter till mål. Pressar 8 Närby Laser på ledande 2 Stjärnivar. Vi har med också i 3 via 3 spår 9 Tybalder. In mot slutsvängen går 2 Stjärnivar, 8 Närby Laser och i 3 spår 9 Tybalder. Övertag i andra spår för 8 Närby Laser. 8 Närby Laser övertar ledningen. Leder under press nu av 9 Tybalder. Strax ut slutsvängen in på upploppet övertag för 9 Tybalder. Närmast följd av 8 Närby Laser. Vi har de här in på upploppet i andra spår med övertag 9 Tybalder. Närmast följd av 8 Närby Laser. Vi har som tredjest 13 Turkongen. Mitt på upploppet här i andra spår med grepp 9 Tybalder. Närmast följd av innerspårets 8 Närby Laser. Vi har i andra spår 9 Tybalder.